tror jag. Det blir någon sån här i stan. Det är så jävla dyrt. Ja, det är något. Snacka om nostalgipris. Ja, det är 200 000 någonting va? Det är det så pass? Ja, det är inte ett få, men någonstans mellan 170. Det är inte värdigt. Nej. Jag läste den här. Och sen kan jag gärna
jag tar av en gång till för att vilken årsmodell är det? Ska jag gissa på 92? Nej, inte detta. 48. Här står 50-tal. Jag borde sagt det tidigare. Alla, du har tagit bort skylten. Det är alltså en DeSoto 48. Du var där. Nummer två, det kan jag tala om själv vilken årsmodell det är. Det är i alla fall till början med ägaren, eller tvåan i 50-talsklassen. Det är Anders Kronvall. Stig fram, Anders Kronvall. Och han får priset för sitt synnerligen läckra exemplar utav en Chevrolet Bel Air årsmodell 1955. Anders Kronvall, en applåd till dig. Ja, jag har ju redan röjt mitt hjärta, vill jag väl säga. Anders Kronvall, han sa att felet var att det var en Ford. Nej, inte så. Över till 60-tal. Den kära som kanske ligger med allra varmast om hjärtat. Den ägs utav Mikael Ackelsjö. Välkommen fram. Och det är första pris i 60-talsklassen. Ford Thunderbird, T-Bird. Mikael talar om för mig, är den 64, Mikael? 60. Det är fullkomligt snurrig, det är jag uppenbarligen. Anders Kronvall, Thunderbird 60, T-Bird 60. Första priset i 60-talsklassen. Andra pris i klassen 60-tal tilldelas Stig Eriksson för denna synnerligen läckra och välvårdade Ford Galaxy. Stig fram, Stig Eriksson. Och talar du om årsmodellen för alla som står här? 64, där hade jag rätt i alla fall. Ford Galaxy 64, Stig Eriksson. Vi går över i 70-tal och där har den publika juryn tilldelat första priset till Per Häggblad för en Chevelle. Applåder för Per Häggblad. Jag är i vägen. Har jag fel, Per Häggblad, om jag säger 73? 70. Nu gissar jag inte mera. Per Häggblad fick första priset i 70-talsklassen för sin Chevelle. Chevelle säger man väl på sjuttska. Andra pris i samma klass, alltså 70-talet, har tilldelats Peter Wall. Stig fram, Peter. Och det får du för din Lincoln. Ska Peter ta om årsmodellen för mig som inte vet? 75. Peter Wall, Lincoln 75, andra priset i 70-talet. Så går vi över i